Hej och hallå. Jag lovade ju en vlogg förut. Och just nu känner jag att jag ångrar det grovt. Nej, men lite trött är jag faktiskt idag. Ja, i alla fall. I morse då så gick jag upp vid typ vad kan klockan ha varit? Halv tio. Nej, tio. Tio. Var hon då? Jag vaknade vid sju. Jag vaknade vid sju först och var jättepigg. Men självklart gick jag inte upp då. Somnade om till tio. Gick upp, började kolla på en serie. Typ, vad gjorde jag mer? Jag typ drack lite juice. Jag kommer faktiskt inte ihåg vad jag gjorde mer. Jag typ skrev någonting, tror väldigt sådär. Den tiden är typ lite blackout där. Ja, sen i alla fall så gjorde jag mig i ordning. Och sen så då åkte jag till min kusin. Just det, jag kollade klart på serien, den Designated Survivor. Så den är slut nu. Det var lite tråkigt. Den är så jävla bra. Ja, så det var tråkigt. Sen åkte jag till Anton då. Och skulle fira honom. Så jag var där en liten stund, lagom till fikat. Sen var jag tvungen att gå och jobba. Det var trevligt att träffa släkten och så igen. Sen åkte jag jobba. Hade lite att fixa och greja och typ städa lite och småplockade. Och sen var det jättelugnt. Jag är så jävla tråkig i mina vloggar som sitter och gäspar hela tiden. Jättetrevligt. Ja, nej, men plockade och fixade lite. Det var ganska segt för det var typ ingen gäst förrän typ sådär sju. Kom det någon? Halv åtta kanske till och med. Checka in, så ville han käka. Och sen kom nästa vid halv nio och skulle käka. Och sen, ja, ville de ha lite hjälp med olika saker och grejer då. Så då drog det ut lite på tiden efteråt. Men det gör ju ingenting. Det var typ en kvarts, det var lugnt. Men det är så typiskt, det ska vara lugnt typ fram tills man ska stänga och sen ska allting komma så här, man bara. Men det gör inte mig någonting. I'm used to late nights, så att säga. Jag är så jävligt taggad på min resa till Thailand med min bästa vän och syster och soulmate, älskar henne över allt annat. Det ska bli så jävla kul, men det är så jävla långt dit. Ja, så känner jag typ. Ja, nej, men sen kom brorsan och Nathalie på en cigg. Och sen åkte jag hem. Och eller sen ringde mamma typ när jag var nästan hemma. Och så pratade vi en väldigt lång stund. Och sen under tiden då så plockade jag undan här hemma lite. Så slapp jag göra det imorgon och sen packade jag badväska för jag och Lisa, min underbara Thailandskompis, ska åka och bada imorgon. Vi ska inviga Lundbybadet som öppnade i fredags. Det ska vi göra. Och det är fint väder. Sen är jag ledig faktiskt imorgon, så det ska bli väldigt, väldigt skön dag ska det bli. Får be så hemskt mycket om ursäkt. Nej, men vad ska jag säga mer då? På kvällen imorgon så ska jag till mamma och syrran och så ska vi ha lite morsdagsmiddag. Det blir lite lax och rotfrukter. Så det blir gött. Bara för att jag gör en vlogg idag så har jag faktiskt fotat en del då. Under dagen. Tror jag. Lite. Så men ni får de bilderna här under sen.
I blogginlägget, alltså inte här på YouTube, utan ja, i blogginlägget. Ja. Mm. Ja, nu sitter jag väl här och känner hur underbart mina fötter luktar. Jag glömde mina jobbskor på jobbet förut nämligen. Eller på hemma glömde jag mina jobbskor till jobbet. Så jag har jobbat i ballerina hela kvällen. Och jobbat barfota i ett par skinnskor. I restaurang. Då luktar det inte jättegott sen. Så att säga. Nej. Anyway, jag ska duscha typ. Kroppen, kanske. Annars gör jag det imorgon. För jag vart fan inte svettig. Jag ska duscha av fötterna i alla fall. Jag kan göra så. Jag vart inte alls svettig idag. Jag duschade igår. Så jag tror jag duschar om imorgon istället. Innan vi ska bada. För jag har inte råkat benen. Och andra ställen. Så. Det måste jag göra innan vi ska gå och bada. Mm. Så får det bli. Nej, men nu ska jag sluta tjata och sen ska jag ringa Lisa. Eller inte ringa, jag ska smsa eller snappa. Japp. Ja, vill ni så kan ni följa mig på Snap. Och Instagram. Och bloggen. Fast ni som ser den här följer mig säkert redan på bloggen. Ja, nej, men Snapchat och Instagram i alla fall finns ju. Så jag kan länka här under. Och sen så kan jag... Ja, nu vart det suddigt. Så. Ja, nej, men så ska jag dricka mitt lilla te här. Jag kände att det var en väldigt flummig video. Jag tänkte typ att det var massa jag skulle säga i den här videon. Och att det var en väldigt rolig dag. Och det var ju en rolig dag så. Men att jag hade mer att berätta. Men det blir alltid så här när jag ska prata om mina dagar. Att det är svårt. Ja. Ja, nej, men vi hörs av, gör vi. Så får ni ha det så bra. Jag vill typ bli Kensa. Alltså typ så här nu. Jag vet inte om hon är stor bloggare eller någonting så nu. Men hon var kanske. I alla fall. Men jag vill typ bli henne nu. Eller Bianca Ingrosso eller någonting. Jag hatar det här med att bygga upp någonting. Alltså det tar sån jävla lång tid. Innan man får följare. Och innan man får sån här. Man fattar allting. Och innan man. Ni förstår. Och till slut så tar ju fantasin slut. Om vad man ska blogga om. Och det är ju lite tråkigt. Jag vill typ göra ett inlägg om dagen. Men det går ju inte. Jag får göra typ 50-11 inlägg. För att få lite statistik. Och sen så har det ju fan minskat också. Så jävla irriterande. Fitta, jag ska göra en sån här veckoredovisning idag. Gud vad jobbigt. Fan vad jobbigt. Ja. Ja, den kommer ju inte vara bra i alla fall. För jag har säkert sjunkit som fan. Jag har inte bloggat så jättebra. Men samtidigt så har jag ju länkat och bloggat alla inlägg och allting sådär. Och skapligt i alla fall. Och jag har sjunkit på topplistan. Och jag tappar fan sugen då alltså. Inte. Den är... Inte för att jag är beroende av topplistan, men alltså man vill ju ändå ha lite följare och sådär. Eftersom det började så jävla bra så känns det så här. Jaha, nu då? Det är bara tot tvärstopp liksom. Jag får bli typ asgrym fotomodell eller någonting. Det här inlägget tog ju massa läsare. Bara för att man hade en naken bild så vill alla gubbar gå in och läsa, säkert, tror jag. Mm. Nej, nu ska vi inte vara bittra. Men lite sorg. Ja, nej. Nu ska jag kolla serie. Darva ner. Vet inte vad jag ska göra mer. Kika lite Instagram kanske och lite Snapchat och lite annat och så. Mm. Så får ni ha det så gött.
Tjingeling!